Hallå! En ny vecka, En ny vecka med oss. En ny vlogg. Ja. Och den här veckan tänkte vi göra någonting helt annat. Vi har ju frikampat, vi har bott på campingar och vi har träffat min morbror och hans fru och haft det jättetrevligt. Men nu är vi sugna på att komma upp till bergen och göra någonting nytt. Ja, men någonting som vi aldrig har varit vid. Vi tänkte dra upp till Granadabergerna innan vi drar ner till kusten igen sen. Men först har vi några grejer vi ska kolla in först. Vi står just nu i Mojakar. I en del här nedanför bergen vid stranden. Och vi tänkte faktiskt ta oss upp till den gamla delen av Mojakar. En vita byn kallar man det. Den lilla vita byn uppe i en liten bergsskreva höll jag på att säga. Nej, men det är vi jättenyfikna på. Ja, det ska bli jätteroligt. Det får ni hänga med på. Ja. Och sen tänkte vi måste ju också fylla kylen. Så det måste vi göra. Ja, vi måste ha lite god mat med oss upp. Och enkel mat. Det ska vara lite enklare nu. Smidigt och enkelt. Och vi orkar inte stå och göra massa grytor och långkok. Nej, vi känner nu. Och minimalt med disk också. Ja, bra. Verkligen. Så nytt äventyr. Kanske lite vattenfall eller lite häftiga. Ja, i bästa av världar så hoppas vi ju det. Kanske någon hängbro, promenera lite. Ja, det vet jag inte. Jag är höjdrädd. Men vi kör och kollar in. Vi har aldrig varit där så vi är jättespända. Och det är det som är så roligt. Ja. Någonting nytt. Häng på! Alltså det finns så många sådana här ljuvliga ställen. Precis här vid havet. Så jäkla härligt. Ja, det är svårt att slita sig från det här fina. Men nu ska vi upp till bergen så jag får göra det. Fina stranden här. Nu ska vi packa ordentligt här. Grejer vi har köpt. Nu ska ni få se hur vi får plats i den lilla kylen vi har. Vi har ju bunkrat nu för vi ska åka upp till skogen några dagar. Bergen, uppe mot Granadabergen. Så det blir jättespännande. Nu ska vi se vad jag har köpt. Sådana här checka grejer som man inte behöver laga så mycket. Bara värma i våran lilla omnia tänkte vi. Här får du den. Lite färdigt ris. Kycklingburgare. Vi har köpt sådana här pockets av de här. Så de ska vi göra lite... Fyllda med chili con carne så va? Ja, fylla dem med chili con carne och lite guacamole och goda grejer till. Och så har de såna här också. Färdiga burritos som vi lägger i omnian också tänkte vi. Man får ju testa. Ja. Men då får vi se. Det får plats då. Ja, det vet jag inte. Men jag ska göra så gott jag kan. Ja, jag vet att du gör så gott du kan. Men det är ändå ganska mycket grejer som inte behöver vara i kylen. Så nu har vi kommit till det. Vi behöver bli lite... Det är inte alltid man vill stå och diska och grejer när man frikampar. Så att nu testar vi lite annan matvecka här. Med lite halvfärdiga grejer. Till och med köpt såna här nudlar. Om man blir hungrig på kvällen eller något. Lite salsa och sånt där till tacos. Så världens godaste vin också. Hade vi 2 sådana paket? Ja, ska få den. Ja. Lite äpple och frukt också. Och pesto och lite annat smått och gott. Äpple kanske inte heller behöver ha kyl. Färdiga kycklingspett. Lägga på grillen. Ja. Ågurt. Ost. Ja, om vi får plats med det. Ja. Det är väldigt tajt på det just nu. Det är det va? Ja. Men jag jobbar på det hjärtat.
Förutom all mat som jag har köpt, det är ju massa grejer som jag inte räknat upp här. Så gick notan på 97 euro. 97,51. Vi köpte 3 flaskor vin. 6 öl. Och mer grejer som vi inte visar förut. Det är inte lätt att gå och handla när en tror att vi har ett större kylskåp och jag säger nej, nu kanske det räcker. Vi har ju lite grann i kylen sedan innan. Nej, men det här kycklingburgarna skulle jag vilja ha. Jo, men vi kanske inte får plats. Jo, men jag tror det. Vi kan ta ut något annat. Ja. Men det får plats mer än vad man tror. Men det är underbart när man går och handlar med Jeanette. För hon tror och hoppas att det får plats. Och så kan jag trycka in så att kylskåpet blir lite större. Nej, men jag lyckades. Nu är det bara resten kvar. Ja. Helt klart. Så underbart. Det där med att köpa en extra kyl som jag har pratat med Jeanette om. Som hon tycker är lite onödig. Alltså det är snart dags nu. En liten sån 12 volts kompressorkyl som vi kan ha här bak någonstans. För sådana här kalla goda drycker som öl. Då behöver inte ölen vara i kylen. Eller vad säger du, Gerta? Nej, jag tycker inte det behövs fortfarande. Jag står för det. Du är så duktig. Tar du någon dricka eller vatten så fyller du på menyn. Ja, men det gör jag faktiskt. Så jag har 3 kalla öl här nu. Sen får man mata in mer. Men det är väl också ganska så viktigt för oss att säga det, att det funkar ju. Ja. Över förväntan. Över förväntan, helt klart. Ja. Så vi ska inte klaga. Nej. Och nu skiner solen och nu drar vi vidare. Det ser ändå läckert ut. Det är inte Michel som också har en sån här bit. Ja, då börjar vi känna på både att det börjar bli smala vägar och branta vägar här. Centro Urbano. Parkeringar uppe. Mm. Aha, vad läckert. Åh, vilken fin utsikt. Jäklar vad häftigt här uppe. Otroligt fin utsikt. Det är nog någon sån här utsiktsbalkong där uppe. Ska vi... Frågan är vad man kan... Här var en... Följer parkering. Ja. Nu snirklar vi neråt på berget. Här är en massa bussar. Usch vad det är. Här nedanför är en parkering. För att boxen måste... Där är hissen. Okej. Åt det hållet var parkeringen. Det är lika bra att ställa det där. Vi har ju en där. Ja, men det var större... Men ska vi behöva åka längre ner? Nej, det var precis nedanför. Ja, det var, okej. men det får du bestämma. Nej, för det var en grusplan. Ja, men den är ju mycket längre ner. Ja, den är här. Ja, längre ner. Här var den, sa jag. Ja, längre ner som du sa. Ja, visst. Men frågan är om det kommer ut där sen. Har vi havet där bakom. Otroligt häftigt. Ja, men vi ska börja gå uppåt här nu då. Får vi ta en kaffe någonstans. Upp för trapporna här. Robert sa att det fanns någon hiss. Så vi kollar på det.
Då ska vi gå upp i Gamla stan här då. Och det är uppför. Aha. Uppför. Uppför. Trappor i all ära, men ingenting slår en hiss. Du, man får ju inte ha sällskräck. Asså? Tänk om vi fastnar. Ja, jag har snus med mig. Ja. Alltid en full dösa. Ja, nu kommer det folk här. Ja, lite. Ja, men vi går in här. Ja, det är bara one way. Wow, nu blir det mörkt. Och nu blir det ljust. Det var bara en knapp, va? Ja. Ja. Oj, vilka gränder. Där uppe är en restaurang. Där uppe. Ser du plåtsen? Oj, jädrar vad högt upp vi kom. Där nere står vi. Viewpoints. Får vi allt spana in. Jag är väl lite shoppingsugen. Har inte varit på shoppinggator på evigheter. Ja, måste jag kolla in lite grejer. Jag tror jag lämnar över kameran här lite. Nej. Jo, du får ta hand om den lite nu så. Varför det? Blir du alldeles till den nu? Nej, men jag måste bara kolla en grej här. Ja, jag ger mig kameran. Jag ser vad vi kommer att gå här då. Mm. Titta på marken. Ja, det ser skitfräckt ut. Nej, jag vet inte vad den är. Här. Ja, men då hittar vi ett litet mysigt ställe för att fika på också. Ja, det blåser upp Det igen. börjar blåsa upp. Jag tror det kommer komma ösregn när som helst. Men vi hade tur. Vi har ändå gått runt här och haft det trevligt. Kaffe americano, jag väntar på en delikat bruschetta hoppas jag. Och jag väntar på lite fish and chips. Det blir jag sugen på. Det har jag faktiskt inte ätit på länge. Nu sitter vi på Plaza Iglesia. Ja. Jättefin kyrka bakom oss. Det var så mycket folk alldeles nyss. Så... Men det har väl varit någonting i kyrkan tänker jag. En guidad tur eller något. Ja. Eller så är det är påskafton. Ja, det är påskafton. Ja, Glad påsk. Men glad påsk igen. filmen kommer inte ut förrän efter påsk. Nej. Men Men vi väntar in våran mat och så ska vi njuta lite. Innan regnet kommer. innan regnet kommer, ja. På Plaza Iglesia i Mojacar Old Town. Alltså, har ni inte varit här och är i krokarna, åk gärna hit. Men kör inte samma väg som vi gjorde när vi körde upp. För det finns en annan väg. Man kan komma bakvägen. Jag tror att den är lite lättare. Jaha, men det var ingen fara. Bakvägen, hur fan lät det då? Nej, men det var väl inte farligt på den vägen. Här sitter vi med våra kepsar, Glamping Explorer. Ja. Vi har fått en följare som gärna vill ha en sån här. Ja. Kanske är fler som vill ha. Ja, är det någon som är sugen på... Nej, det kan jag inte tänka mig.
Ja, maten kom in. Jag fick min fish and chips. Men Jeanette trodde hon skulle få en bruschetta. Ja, det står ju det på. Det står ju det. Bruschetta till tomat. Ja, du blir lite besviken nu. Ja, men nu hoppas vi att vi kan dela. Vi kan väl mixa lite. Ja, det kan vi göra. Det blir delikat ändå. Ja. Ska jag ta alla tomaterna? För de är inte du så sugna på. Nej. Jag ska äta och njuta här. Ja, nu har vi kommit tillbaka till bilen och ätit och är jättemätta, nöjda. Ja. Även om för mig är bruschetta inte mozzarella och tomat. Nej, då tänker man en liten brödbit som är lite rostad med lite vitlök, lite tomatsalsa på. Det var det man såg framåt. Men Ja. nu var det inte så. Nej. Ja, men nu ska vi lämna den här Mojakar byn och börja rulla mot bergen. Andra berg. Andra berg, ja. Så vi är på G. Vamos! Vamos! Påskdagen. Påskdagen. Vaknar vi upp så här. Det har regnat hela natten. Vad gör vi idag då? Vad gör vi? Vaknade upp så här. Och det har regnat Hela natten. hela natten. Ja, 24 timmar höll jag på att säga. Men hela natten har det regnat. Sitter och tar med en macka här. Jeanette också. Vi käkar lite frulle. Men idag kommer det bli en innedag. Jag tror vi ska slänga upp projektorn här inne och göra en filmkväll. Ett litet... Filmkväll får bli en hel filmdag. Ja, vi får ett serierace tror jag vi gör. Får hon plocka fram lite godis och... Men då, nej, jag vill åka och köpa lite godis. Ja, påskdagen, någon bensinstation är uppe någonstans. Så lite candy. Och så lägga sig och kolla lite Netflix tror jag det blir. Natten har spenderats här. Lite fricamping. Wildcamping som vi kallar det istället för friparkering nu. Att nej, men det är lite vilt av oss. Är det inte lite wild av oss att ställa oss så här? Men ni ser havet, palmerna. Ja, det är speciellt. Det må väl vara lite halvkast väder, men man blir bara glad ändå. Men vi drar och tankar. Men vi skulle ju egentligen... Jeanette, ska vi dra upp till den bergsbyn där, den här ställplatsen? Ja, jag vill åka härifrån. Men vi har sovit gott. Hej då. Ja, det är inte bara sol och glamour i Spanien. Regnar det? Regn, regn och regn. Men det har regnat igår som attan. Och det verkar som att det sväljer inte riktigt utan... Regnar det så regnar det. Ja. Där var de här små åsnorna som vi såg igår. De har stått ute hela natten då. Titta, de är helt genomdränkta. Stackarna. Nej. Ja, vi ska leta upp en... Vi ska leta upp ett ställe och vi drar oss upp mot bergen nu i alla fall. Vi tar det lugnt, ser vad vi hittar. Och så blir det en mysdag idag. Så torkar det säkert upp till imorgon. Vi får lite sol kanske. Bilen simmar här, gud. Tur att vi har en lite högre bit. Då börjar körningen upp i bergen här då. Ja, inte riktigt den vi kör på Havugan fortfarande, men det var en jädra uppför den nu. Ja. Det slog lopp för mig på uppåtvägen. Men om 3 kilometer så ska vi börja upp i bergspassen. Syster, han sitter jättebra med. Jag vimlar molnen här. Tur vi fick köpt lite godis innan också.
Vi är på väg mot en ställplats där de har tvättmaskin och lite annat. Så vi tänkte passa på att vara lite nyttiga också. Sierra Nevada. Så nu ska vi köra över någonting så häftigt som en blå bro kanske. Ja, vi ska åka under den. Ja, men vi kommer nog runt den tror jag. Nej, vi ska upp. Det är det man. Vi kör 58. Hallå? Här kommer husbilen i alla fall. Nu kommer vi till någonting annat här. Vi har verkligen ramlat ner sten. Släpper nu vattnet. Ja. Här har inte regnat på väldigt länge så de är nog glada för regnet, spanjorerna såklart. Här kunde man köra ut och titta. Ja, då ska vi. Ibland är det enklaste, godaste. Middagen. Pasta bolognese. Spaghetti med lite köttfärs. Alltså så jädra gött. Jeanette är ute bara och ska hämta en grej. Men jag har dukat upp här och så till henne. Så det blir en trevlig kväll uppe i bergen. Ni ska få se mer imorgon. Chin chin. Ja, vi var bara tvungna att gå ut. Det har ju regnat hela dagen. Och nu börjar solens, eller himlen, få ett annat mönster och färg. Nu står vi på en ställplats här. Vad var det? Ungefär en halvtimme från Motril. Ser ni här uppe då? Folk tycker jag är helt knep. Jag står i kortbyxor. Ja, men det är ju inte kallt. Ja, men de tycker de har mössa och grejer på. Ja. Vänta, reception. Kolla ner åt andra hållet. Ja. Oj, här händer det. Jag sa att du skulle inte svära så mycket nu i den här. Men jag kunde inte låta bli. Nej. Skärpning. Titta vad fint. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Ja, faktiskt. Det är lite snö där uppe också. Men här sover vi i natt. Vi har åkt ett litet pass. Ni har ju fått se det här dammen som vi visade lite grann när det regnade som attan. Men vi kommer att åka, vi har sett ut en annan plats. Jag tänkte hitta en vildcamping imorgon. Ja, här betalar vi, ska lägga in vad den heter. Alla våra ställplatser och så vi är på lägger på i avsnittsbeskrivningen. Längre vi ner. lägger in i videobeskrivningen. Ja. Alla ställen vi stannar på, så
är det lättare för er att gå in på Google och liksom kolla själva miljöerna runt omkring. För vi kan inte kanske få fram allting. Nej, det blir lättast att göra så. Ja, och ni som är lite nyfikna bara logga in, kolla. Kolla kartan och kolla priser och allt möjligt. Det brukar ju stå på hemsidan och så. Så att har de hemsidan lägger vi in det. Den här hittar vi på Park for Night. Så, men vi syns mer imorgon, va? Vill du säga godnatt kanske? Good night sweetheart, well it's time to go. Na, na, na. Ny dag, nya möjligheter. Tänkte jag skulle visa lite av ställplatsen här. En ganska enkel ställplats, men har allting som man behöver. Tvättmaskin, torktumlare, dusch, toaletter, el, tömning, fyllning. Allt möjligt finns det här. Och här kan man ställa sig och här är disk och sådana grejer. Vi har betalat 11 euro för att stå här. Oj. Där har vi. Där står man och det är ställplatsägaren. Han står och tvättar och fixar det. Vi har betalat 11 euro för att stå här utan el. 3 euro kostar elen. Och duscharna kostar 1 euro för 7 minuter tror jag det var här. Våran granne som står här, han har kört från Polen. Pratade lite med han igår. Pratade med våran polska granne lite igår. De ska avsluta sin resa på Sardinien. De hade varit där förut. Och de sa det, dit måste ni åka. Korsika hade han också varit på. Det är så många tips man får. Så lite tid. Men en av de byarna här uppe som jag kommer visa er här nu. Så ska man kunna se ända bort till Afrika. Någonstans utav de här. Den byn där uppe. Eller om det var, jag vet inte om ni ser den där bort där. Och det är 2 små byar. Det är 700 meter höjdskillnad upp till den byn där uppe. Och dit man kan se Afrika ifrån. A sunny day. En molnfri dag. Det tror man ju inte att det är. Nej. Gå in och ta sig en dusch. Jag ska diska lite. Jag ska vänta på Jeanette och vi ska fånga dagen. Hon har hittat ett sånt fräckt ställe vi ska köra till sen. Ja, man blir så glad alltså. Men det är... Nu kommer katten här igen. Oj, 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 oj. Här. Oj, vad du var chillen. Ha? Herregud. Åh, det tyckte du var gott, va? Oj, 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 oj. Ni ser bara svansen här nu. De passar ställplatsen för alla möss och råttor. Ja, nej, du får inte följa med oss. Nej, jag ska gå in och hämta min badrock och shampoo och grejer så. Ja, det är vackert. Riktigt vackert. Det är någon som har tvättat också. Nej, men man blir faktiskt glad. Jag ångrade jag inte alls att vi åkte upp i bergen. Och vi kommer nog vara ett par dagar till här uppe. Här finns tvättmaskinerna och torktumlaren. 8 euro kostar det en tvättmaskin och en torktumlare. Oj, oj, oj.
Nej, nu ska vi se om Jeanette är färdig. Här får vi turas om med vem som får köra på bron. Jajamän. De har företräde där borta från det hållet. Det har inte regnat på 5 Ja, det flödar på bra här. Men ska vi se. Oj. Mycket lera också som kommer med. Men det är vatten. Bra för naturen. Ja, då lämnar vi den här ställplatsen och drar vidare till ett annat ställe. Vilka broar! Alltså jag har aldrig sett något liknande. Här åker vi och vi måste ju bara filma för er. Så det kanske blir lite mycket filmning av berg och vidar och körfilm här bland bergen. Men Kan inte låta bli. det kan inte låta bli och det är häftigt. Det är sådana broar, nu kör vi på motorväg här. Alltså, Ja, jag har aldrig sett något liknande. nej. Och det här är ju som barn också i och med att vi har inte kört på såna här vägar förut med vår husbil. Så nu är vi på ny mark. Ja. Magiskt. En bro som är 1 kilometer här nu. Här är de gamla vägarna. Broar på broar. Här kör ändå tung trafik ändå. Ja. Black Explorer. Mm. Meter. Så är det att vi ska svänga ner vänster. Hej. Oj. Det kör fan. Nej, det vågar vi inte. Vi får gå och titta då i så fall först. Men då skulle det finnas en annan väg antagligen. Men där kunde vi inte gå. Nu kör vi på Google Maps med till en plats. Det är någonting som vi inte får köra nu då. Folk tittar ju som idioter på oss. Men de har väl någon firande här. Det är annandag påsk idag, älskling. Vi ska köra ner här. Ja. Här. Ska vi testa, Jeanette? Nej. Vad gör hon då? Håll hårt i ratten, håller jag på att säga. Ratten skulle han nog Jag vet, men jag bara sa det. Här, vad är det du har tagit oss till? Ja, jag vet inte. Nej, ska vi stanna och gå och titta Men först? kan jag faktiskt gå i 2 kilometer? Jo, vi måste se om det går att köra. Det gör det ju. Ja, vi ska härifrån också. Nej, här var jättesmalt, Robert. Ja, men Jeanette. Jag fattar att du inte kan vända här. Men fy fan vad smalt här är. Det buktar ju ut också. Buktas. Här har vi citroner i mängder. Ja. Men den här Google Maps kan vi ju slänga åt. Det här blir ju bara värre och värre. Nej, jag klarar inte av detta. Jag måste gå ut och titta där nu. Men var ska du gå och titta? Ja, det är brant nerför där. Det är inte brant. Jo. Ja, men då får det vara det då. Nej, men gud, jag får inte magen, älskling. Jag kan inte vända här. Nej, just det. Därför får jag bara fortsätta. Ja, det är ju sådana här ställen du vill till. Stanna nu för jössen, alltså. Jag måste titta. Vad är det du ska stanna Vi får titta på kartan.
Vad står det här mot oss? Ja. Nu får du stanna. Nu måste vi titta och tänka. Där kan du inte köra. Nej, men jag ska ju åt det hållet. Ja. Ska jag gå ut och titta då? Ja, nu är det bara 100 meter kvar. Mm. Ja, nu går jag fram. Så vi säkrar oss här först. Ja, nu har Jeanette lurat in mig i värsta trånga ställena för att hon ska komma till något ställe och titta. Ja, det går ju att vända här i alla fall. Vi kollar. Sen är det hon som sitter och gapar och skriker att hon inte hittar och att hon är helt... Nej. Jag vill ta djupa andetag här nu. Kommit fram. Har ni sett? Jag tror vi får kolla på Park for Night-appen en gång till. Men det här kan man väl kalla vildcamping. Jag ska bara filma lite här. Jag filmar igen. Herregud vad vackert. Ja. Kan man kalla detta vildcamping eller? Kan man? Nu backar Robert in här. Ja, men en perfekt spot måste jag säga. High heels in a trailer. If you want it, you should have it. Cracking like a glacier. Any semblance of restraint. Simple observations of a tired out complaint. Ja, men vi kom fram till den spotten som jag hade sett på Park for Night. Så det kändes ändå bra. Det var smalt hit och jag får be om ursäkt för att jag var väldigt stressad i bilen där, men det var en liten läskig känsla. Jag har träffat 2 stycken wildlifers. Här nere på en. Apelsiner som blommar eller vad det nu är. Luktar jättegott. Här finns grillplatser och ja, idag blir det nog lite grillning. Soptunnor. Allt vad vi behöver. Fantastiskt. Men i öde. Nedlagd park eller någonting. Perfekt. Jeanette hade beställt en Aperol Spritz. Så vi börjar väl med lite kava blir det. Och vi hade inte så mycket kava. Så frågan är om inte du får det hela. Så tar jag med en öl. Ska det vara så mycket i det? Jag säger inte nej. Den så... Du blandar den så gott så. Is vill du ha? Ja, om man får. Det är självklart. Ska du få en stor, rejäl isbit i. Oj, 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 oj.
Så hjärta. Vad gott. Gott va? Så då har vi kycklingspetten, majs och en lök ska in i kolbädden. Robert vill ha karéskivor. Gillar han. Och så ska vi göra små... kanske inte så, kanske jag ska göra så. Jag ska ha tortilla wraps med mina kycklingspett tänkte jag. Lite här nu. Ja. Ja men då var det grillat. Då var det grillat. Vad la du? Du har gjort en gul lök i en kolbädd. Ja. Vi såg ju det på Mästerkockarna lite. Och så ska vi se. Det är spännande att testa va? Ja. Och den ser jättefin ut. Jag tar gärna en liten smakbit också. Det tror jag säkert du gör. Tack. Majskolvar, lite kycklingspett. Jag ska göra några wraps. Och ja. Det blir mumsigt. Det kommer bli så gott så. Bon appetit. Barn. Jag har lite hummus på här först. Så lägger jag ett salladsblad. Så. Och så ska vi ha lite sweet chili. Så. Ska jag på med min kyckling. Och du hittar någon god vitlöksmojs. Vitlökssmör. Vet ni vad? Vi tänkte så här. Nu ska jag visa mig själv också så inte pratar bara. Vi tänkte faktiskt att vi vill inte gå in riktigt. Det är lite småkyligt men här är så fantastiskt. Så vi tänkte vi får ta lite tv-kväll ute. Det måste vi ju göra. Och varför ska vi inte använda våran Pixo som vi ändå har? Ja. Multimediamaskinen som man kan ha till allt. Helt galen projektor. Alltså mobil, liten grej som är helt fantastisk. Vi kan göra bilden hur stor som helst och på vilken vägg som helst. Var du vill, hur du vill och du kan se allt du har i din telefon. Ni som bläddrar i telefonerna, man kopplar bara upp med en enkel sladd om man vill. Men det funkar även med Bluetooth. Och då kan man bara visa bilder var man än är. För nära och kära. Ja. Så nu håller vi på att rigga upp här och så ska vi sätta på något mysigt att titta på. Och kaffekokaren igång och ja, kanske blir det en liten kaka till också. Jajamän. Nu börjar det bli lite skymning. Så vi väntar lite till för att få den bästa skärpan med projektorn på en bergvägg. Bara så, tänkte vi. Vi smäller upp det här idag. Utanför plåtelsen. Så det blir himla mysigt. Det här är ett betalt samarbete med Pixo. Det är en multimediamaskin, en projektor som är helt utöver det vanliga. Det är helt klart den bästa på marknaden. Du kan streama vad du vill, när du vill och hur du vill. Alltså den här är grym. I videobeskrivningen kommer vi lägga en länk där vi kan erbjuda 10% på sortimentet. Ni kan även gå in på hemsidan som vi kommer lägga en länk också. Som ni kan välja av hela Pixos sortiment som vi kan ge 10% på. De har flera olika projektorer, multimediamaskiner som är uppladdningsbara. De håller i över 3 timmar så det är lätt att streama en film upp på väggen. Eller inne i husbilen, plåtelsen, husvagnen, tältet, hemma på väggen. Det finns väl inga begränsningar Det egentligen? finns inga begränsningar. En tv idag, ja det är ju helt fantastiskt men det här är ju fräckare, det är ju häftigare. Har man en mobil och man kan sina appar, du kan få upp den
hur enkelt som helst. Det är inget komplicerat. Vi är så tacksamma och vi tycker det är roligt med det här samarbetet med Pixo. Och vi kommer visa under resans gång massa häftiga ställen som vi kommer titta på. Ja, nu är problemet bara vad vi ska välja att se på. Vad vill du se? Vi vill se någon god serie tror jag, fast kanske... En serie? Ja. Ja, vi får välja att kolla lite. Ja. Eller så vi kan ju köra en liten live... Vad heter det? Någon konsert? Jag kanske ska kolla om jag kan hitta något. Eller så tar vi fram en liten härlig brasa för att känna lite mer värme här. Men vet ni vad? Det bästa av allt är också att med den här kommer vi enkelt kunna visa alla våra äventyr och våra bilder som vi har tagit på den här äventyrsresan för våra nära och kära när vi kommer hem. Inga konstigheter. Vi har ju alla bilder i telefonen. Och då är det bara att lägga i den här sladden till projektorn. Och så kan vi bara visa upp och slänga upp det på en vägg. Så kolla in länken och kolla sortimentet. Så himla bra grejer, lyxiga saker. Men du, frösitter du lite eller? Och titta! Titta alltså! Wow! Jeanette sa att hon frös lite. Ja, men varför inte slänga upp en liten fire? En liten brasa på väggen. Ja, eller hur? På muren. Den här multimediaspelaren som Pixo har. Den går på HDMI. Den går på USB-C. Och den går på Bluetooth. Och du kan koppla högtalare till den. Du kan... Alltså begränsningarna finns nästan inte alls. Och vet du, hur stor kan man göra själv med skärmen? Skärmen? Den är... Över 200 tum. Det är bara avståndet att rikta. Och är det lite snett så går det att justera in den genom olika inställningar. Att du fixar bilden. Du kan även skicka bilden upp på en duk. Från baksidan så kommer den på rätt håll på framsidan. Det är fräckt. Den kan även hänga upp och ner. Du kan sätta fast den i taket. Vi kommer visa det också. Då hänger man fast den i vad man nu vill. Och så anpassar projektorn sig och vänder bilden så att det blir rätt. Ja, du kan sätta fast den i markisen om du vill. Absolut. Och spela upp en film. Det ska vi visa i en annat avsnitt. Så vi sätter den i markisen och spelar upp en tv så själva husbilen blir som en tv-vägg för oss. För den ger otroligt bra bild på svart bakgrund. Ja, men det är klart man ska ha en bra kanal på väggen också. Den här multimediaspelaren levereras med en fjärrkontroll. Men här uppe, även här uppe, så finns det en touchskärm. Så här kan man styra hela... Trycker jag där. Så kommer vi tillbaka och så spelar vi. Här får vi lite spansk reklam. Ja, det vill vi skippa, så då trycker jag där. Den här fantastiska platsen. Ja, helt fantastiskt och underbart. Lite wildcamping eller? Ja. En
halvtimme, timme ifrån havet så kommer man upp i bergen och hittar så otroligt fina platser. Det regnade så mycket så vi kände bara, nej nu lämnar vi kusten och så drar vi uppåt mot bergen. Ja, för att göra någonting annat. Alla våra platser som vi är på försöker vi att lägga ut så att ni kan hitta dem, och det vi tipsar om som vi tycker är värt som ni ska komma till, så lägger vi det i vår videobeskrivning. Det kan vara bra för att veta att liksom, det vi inte säger kanske finns oftast i videobeskrivningen. Och den här platsen hittade jag faktiskt på Park4Night. Ja, det gjorde du. Det var lite som en vildcamping. Mm. Ni vet ju igår jag skrek i bilen för jag fick panik att det var så trångt när vi skulle komma hit. Man vet ju aldrig. Men här var plats. För plåtis i alla fall. Ja, nej, inte i husbil. Nej. Inte en chans. Gatorna var alldeles för smala och trånga. Så mellan dessa vackra apelsinodlingar och så kommer man till sådana här dammar, vattendammar som finns lite överallt här uppe i bergen. Helt magiska ställen. Och jag fick faktiskt kolgrilla igår. Ja visst. Vi grillade kycklingspett och lite annat gott, så det blir jättemysigt. Och vi hade lite bio. Vi tittade lite på film och kollade med våra nya projektor. Lite utebiokväll. Ja, jättemysigt. Ja, det var det. Alltså dessa platser, dessa berg, dessa fantastiska vyer. Det är friskt på morgonen, och så har vi en apelsin- och citronodling, ni ser ju den där. Och det luktar så jädra gott när man öppnar dörren och man känner sig bara wow. Ja, här skulle man kanske när det är riktigt hett kanske möjligtvis kunna ta sig ett dopp. Ja, men det är jag helt övertygad om att folk, spanjorerna, går ner hit och doppar sig. Stjärnklart på natten. Ja, det hör ju, vi bara säljer in de här ställena. Det är inte bara havet som drar i Spanien. Nej, verkligen inte. Och det här är ju också en del av varför vi har plåtisen. Till att komma till de här ställena som vi inte har vågat eller kunnat komma till innan. Men vi ska ännu häftigare ställen. Det har varit mycket i den här filmen också. Och vi kommer avsluta vloggen här. Vi kommer dra vidare faktiskt mer upp i bergen. Ännu högre upp. Till något annat spännande. Så missa inte det nästa vecka. Men vi är glada att ni har tittat ända hit. Ja. Så ge gärna filmen en tumme upp, prenumerera och kommentera. Det är alltid kul. Det är jätteroligt. Men då syns vi nästa vecka. Ja.